jag sitter här med Victoria Karlsson, längdhoppare och debutant i årets Paralympics. Välkommen hit. Tack. Du kommer hit med dubbla EM-guld och ett VM-brons. Hur känns formen just nu? Den känns väldigt bra. Jag har legat i ganska hårt nu under sommaren och har börjat släppa på träningen, och jag tycker att det känns som att jag är det jag ska. Och hur ser målsättningen ut inför spelen här i Rio? Det kommer att bli tufft. Konkurrensen har verkligen hårdnat på sista tiden och grenen utvecklas väldigt mycket, så det kommer att bli väldigt, väldigt tufft. Det är klart att jag drömmer om att ta en medalj, men lite mer realistiskt är kanske att satsa på en topp 5-placering. Och det är ju ditt första Paralympics. Hur upplever du stämningen här, om du inte bara ser till det sportsliga? Det är jättehäftigt. Det är helt omöjligt att beskriva. Det är liksom allt som man har längtat efter och drömt om. Det är verkligen helt fantastiskt. Du var bara 4 år när du förlorade synen. Kommer du ihåg någonting från den tiden när det hände? Ja, jag kommer ihåg hur det var att se. Alltså, jag kommer ihåg färger och allt sånt. Och det är jag väldigt glad för. Sen själva sjukdomsperioden har jag väl inte jättemycket minne ifrån. Jag var ju så pass liten. Men att du ändå har minnen då från innan sjukdomen, tror du att det påverkar någonting i idrotten? Kan det vara en fördel eller spelar det ingen roll alls? Det märks ofta att det är en fördel att ju senare du blev blind, desto lättare är det att lära sig teknik och så. Nu var jag så pass liten ändå att jag hade ju aldrig hunnit se någon springa eller hoppa längd liksom. Så jag kanske inte har någon jättestor fördel av det, men man märker att de som kanske förlorade synen när de var i tonåren och så, de har ju sett väldigt mycket av de tekniska bitarna, och därför så har de ofta lite lättare att lära sig också. Ja. Hur gammal var du när du började med friidrott? 7 år. Hur kom du i kontakt med idrotten då? Det var mina föräldrar som anmälde mig friidrott för att jag hade sån otrolig överskottsenergi, så jag bara sprang runt hemma och liksom, ja. Så då ville de att jag skulle börja med någonting, så jag fick lite utlopp för den. Och att det blev just friidrott, det var mest en slump, för att det var de som ville ta emot mig när jag var så pass ung. Mm. Och sen så var jag kvar där helt enkelt. Det var nog ingen som hade tänkt att jag skulle börja med längdhopp riktigt när jag sa att jag skulle börja med friidrott. För de hade nog tänkt att jag skulle springa eller stöta kula eller någonting. Men sen så var det några där som hoppade längdhopp första träningen, och då var jag jättesugen på att testa. Och då tog jag väl ungefär så här 3 stegs ansats och hoppade kanske 1 meter. Tyckte det var jättekul liksom. Och så kom jag ihåg att det var en annan kille där som hoppade, och jag bara, ja, han hoppar säkert över 2 meter, det kommer jag aldrig att göra. Och nu hoppar jag 4,59 liksom, så det har hänt en del sedan dess. Du har ju också varit med i Elitidrottsskolan som ordnas av Parasport Sverige. Kan du berätta lite om den? Det är ett jättebra initiativ tycker jag. Det är att vi idrottare från olika idrotter träffas och lär oss saker om träningsupplägg och kost och ja, saker som helt enkelt gör att man blir en bättre idrottare. Och samtidigt så får man då träffa andra som är framgångsrika i sin idrott, och det är jätteroligt, absolut. Mm. Hur viktigt skulle du säga att det har varit för din utveckling som idrottare? Det har hjälpt en hel del. Det är väldigt mycket som man får upp ögonen för som man kanske inte hade tänkt på annars. Upplever att det skulle behövas ännu fler satsningar av den typen för just parasport i Sverige? Jag tror att det kan vara en viktig del i att ta fram nya talanger och att även att få en bredd i idrotten. Att man samlar ihop de som finns och hjälper dem framåt. Skulle du rekommendera fler att börja med eller testa parasport? Ja, men absolut. Det är jättekul. Jag tror att folk överlag mår bra av att hålla på med någon sport. Så det är inget undantag om man har någon funktionsnedsättning. Nej. Och hur går man tillväga om man inte vet kanske vilken idrott det är man vill hålla på med eller sådär? Man får ju testa sig fram, såklart. Det kan ju vara lite krångligt att sätta igång, men det är absolut värt det när man väl har gjort det.